Ja, och som spelare i England när jag spelade, jag spelade för Preston mot Bolton och Blackburn. Det är de derbymatcher som var med vardag, kan man säga. Och det var inte den stora Manchester derby eller någonting sånt. Scotland under United var en rätt så hetsig derbymatch. Sen har vi som tränare Stockholms derby. De kan vara rätt så hetsiga. Och sen som förbundskapten Sydafrika mot Nigeria. 130,000 där. Och rätt så het stämning. Nu väntar ett stort derby med svenska mått mätt. Vilken karaktär tror du vi får se på den här matchen? Det är alltid derby, alltid lite mer adrenalin. Det är alltid lite mer spekulation. Det är alltid lite mer jobb för att få folk att spela, att prestera normalt. Att det ska inte vara för okontrollerat och det ska inte vara för mycket kamp. Jag tror karaktären blir en rätt så väl spelad match för att vara derby, för jag tror vi har två lag som vill spela fotboll. Så att jag tror det blir en intressant match, jag tror det blir en underhållande match och jag tror fortfarande det kommer att adrenalinen gör att det smäller lite, men det ska det göra.